Starten har gått i kvällens sjätte lopp. Bäst inleder de utifrån, 7 Frankie de Mol. Tar hand om täten följt av 6 Plato at Work. Vi har haft galopp i inledningen för nummer 1 Atlanta. Nummer 7 Frankie de Mol har öppnat upp några längder till 6 Plato at Work. 2 Brunel och Hall har vi där bakom i andra spår med lucka till nummer 9 Don't Be a Loser, 4 Twigs Grace. 7 Frankie de Mol, snett på yttern, 2 Brunel och Hall när vi når 500 meter. Halvvarvet på kilometertiden är 13,5. 7 Frankie de Mol behåller täten med nummer 2 Brunel och Hall. Nu där bakom 2 Brunel och Hall som provade för tät men fick svar av 7 Frankie de Mol. Lämnar 4 Twigs Grace som etta i andra spåren bit ner. Vi har invändigt nummer 6 Plato at Work, 9 Don't Be a Loser längre ner, liksom nummer 8 Primiro. Upp för att passera 1000 meter, 7 Frankie de Mol. Upp till varvet kommer vi på tiden en 13,6. Jämn fart där framme, 10 Miss Brilliance i tredje ytter, följt av nummer 12 Sassy Royal Review. Det bakom även nummer 5 Norgay och 11 Geronimo Am. Det är läget ut på den sista bort till långsidan, nummer 7 Frankie de Mol leder, 4 Twigs Grace på yttern, följt av nummer 2 Brunello Hall. 9 Don't Be a Loser fram i andra spår. Det läget är med 600 meter till linjen. Där framme duellerar 7 Frankie de Mol och nummer 4 Twigs Grace. 2 Brunel och Hall finns där bakom. Framinvändigt nummer 6 Plato at Work. Nummer 9 Don't Be a Loser. Don't Be a Loser följer som femte. Då kommer attacken via tredje från nummer 2 Brunel och Hall. Tar upp jakten på ledande nummer 7 Frankie de Mol. Starkt gott gåendes i tredje nummer 2 Brunel och Hall. Kommer vid upploppets början så är det nummer 2 Brunel och Hall som har kopplat greppet på nummer 7 Frankie de Mol. 2 Brunel och Hall ser ut att ha det hela under fullständig kontroll här med mindre än 100 kvar. Nummer 2 Brunel och Hall.